Ah, vad härligt det är med morgonvinden på stranden. Och den fina utsikten. Här är vi på Södra Bergs hotell. Och jag ser hela receptionen. Det är väldigt fint faktiskt. Ja, det är det. Vi ska till Östersund idag. Och det ligger typ 23 mil härifrån. Öset, säger de som är på plats där. I alla fall de som är från Rödön. Men vi får faktiskt börja åka klockan 9. Så det är nice i alla fall. Så att idag är vi... riktigt jävla taggad. Ja, idag ska vi klara det. Ja, vi har ju sagt det ett par gånger nu, men idag gäller det verkligen. Ja, nu, det här är sista för veckan. Yes.